Patrik Petter Johansson, stort grattis till segern i Kosa Sportservice Cup. Ni vann med 2-0 mot Nässjö i finalen. Ja, tack så mycket. Vi är väldigt nöjda med helgen. Vi har vunnit våra samtliga matcher och spelat helt okej, tycker jag. Ja, man måste väl till och med säga att ni har varit lite outstanding i kuppen här. Ni, som du säger, så har ni vunnit alla matcher, även om Nässjö stretade mot bra idag. Ja, jag tycker de försvarade sig väldigt bra. De kanske inte skapade så mycket framåt på oss, men de försvarade sig med bravur. Ja, ni har ju fått en hel del nya spelare i år, förstår jag. Det ser bra ut inför säsongen. Ja, fast vi märker fortfarande att vi har lite att jobba på. Det. Vi är lite ojämna i matcherna. Vi blixtar till, sen går vi ner oss lite. Men vi ligger lite efter träningsmässigt på stor plan och sådär. Så vi hoppas det ska bli bra. Ja, med tanke på vad vi har sett här så ser det helt klart lovande ut. Ja, det är det. Vi har väldigt mycket energi i gruppen. Och de nya som kommit in har tillfört väldigt mycket. Och fått fart på våra egna lite äldre spelare med. Okej, men du, än en gång, stort grattis och välkommen åter nästa år. Tack, och vi vill tacka för ett jättetrevligt arrangemang. Tack ska du ha. Tack.